Den 4 oktober är ju en stor dag som vi alla vet. Men det är inte bara kanelbullens dag. Det är också den dagen, 4 oktober 1858, som tåget kom till Höör. Och från den dagen förändrades Höörs köping. Då utvecklades nämligen stationssamhället. Innan hade det ju bara varit massa gårdar och inte så många heller runt kyrkan och Gästis. Men från och med den dagen så blev det ett riktigt stationssamhälle. Höör utvecklades till det vad Höör är idag. Stationshuset har sin syster i Lund och man kan följa stationshusens historia, men det är en annan historia.